Glimt Sports innebandymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. ICA Supermarket Skåre, öppet 7-22 nästan alla dagar. Karlstad Racket Center, nu är inomhussäsongen igång. Grästalens däckservice. Partner 54. Assemblin. OKQ8, Voxnäsmacken. Karlstad Innebandy Arena. Klubbhuset. Och Karlstads Energi. Då är det dags för ett nytt innebandymagasin här på Glimt Sport. Vi tar pulsen på Karlstads herrar och Skoghalls damer. Herrarna i Karlstad, som ju spelar i Allsvenskan, har tagit full pott på de fyra inledande matcherna och leder alltså sin serie. Skoghalls damer i SSL, de går det däremot tyngre för. De vann dock sin premiärmatch mot Jönköpings IK, där den unga och talangfulla spelaren Amanda Gottebo gjorde sitt och Skoghalls allra första SSL-mål. Och så här säger tränaren i Skoghall om inledningen i SSL. Ja, men vi fick ju en kanonstart med vinst i premiären där direkt mot Rönnby. Och ja, det jag tycker vi visar att vårt spel håller bra för den här nivån också. Sen har vi haft tufft motstånd och vi hade gärna haft med oss lite mer poäng naturligtvis. Jag tycker ändå det finns spelmässigt stora delar i matcherna som är bra. Och som vi försöker sortera ut vad som är bra och vad som är mindre bra och jobba med. Med videoanalyser och sådär, va, för att vara noggranna och göra saker bättre. Så att det känns ändå hoppfullt tycker jag. Det är mycket nya grejer för de här tjejerna på den här nivån. Ja, men så är det ju också. Det är klart att det blir en lite inkörningsperiod på det också. Man blir straffad hårt liksom, när man gör de här misstagen som man kanske har kommit undan med tidigare. Så att det är klart att vi lär oss ju jättemycket av varje match, varje byte egentligen. Va. Så att vi blir bättre och bättre hela tiden. Så det gäller att vi tror på det vi gör och liksom bestämda tillsammans för att jobba vidare. Tempomässigt så är det ju naturligtvis en skillnad. Vad är det mer? Det är det här att man blir straffad, så är det att man gör misstag? Ja, så är det ju. Och lagens, ja, en generell grej är att man anfaller betydligt mer med hela laget till exempel. Alltså i Allsvenskan då var det ganska utpräglat. Två backar som spelar försvar och tre stycken som spelar en kedja framåt. Här är det ju liksom verkligen fem som fyller på i anfallen. Och där ställs ju försvarsspelet framförallt på större prov då. Så att det är ihop med fysik och tempo. Det är klart att det är rätt markant skillnad. Så vad tänker du för fortsättningen av serien här då? Ja, men nu har vi ju Pixbot på söndag här närmast och tänker ge dem en rejäl match. Va? Vi slår ju underläggen, vi är medvetna om, men samtidigt så har vi knyter vi näven tillsammans och verkligen tror på det här. Så att vi ser fram emot mycket matchande i november här. Ni går in också med det här som ett lag och ingen är större än den andra och lite sådär. Det är ju ert sätt att tackla det. Ja, men så är det, och det är ju även när det går lite grann emot, va? Så att där testas vi och ja, men den jäkla styrka vi har att vi är en så stark grupp, både spelare och ledare, och håller ihop liksom. Så att vi vänder det här tillsammans. Var det någonting här då? Ja, vi får en ny spelare som blir klar för oss strax här också då, Elin Klevmarken som spelade i Karlstad tidigare då. Förstärker oss, så att en duktig center som är bra åt både defensivt och offensivt, så det kommer bli en förstärkning för oss. Så hon blir klar här framöver då. Bredda truppen. Ja, precis, och även alltså, jag tror Elin kan bidra med mycket där, va? Så att vi tror på henne och ska få in henne i vårt system här, så att det blir nog mycket bra. Vad säger du om starten här? Nu har du inte varit med hela ramen, vad säger du? Vi har ju vunnit mot rätt lag om man säger så. Sen har vi ju haft en tuff start med många bra lag som vi har mött, och ja, det finns ju mycket förbättringspunkter, det finns det. Så att jag är väl inte helt nöjd så, men jag tycker ändå att vi är, ja, helt okej, tycker jag. Du har ju varit med och spelat SSL förut i ett annat lag. Vad säger du om den här upplagan om du jämför? Alltså, vi kommer ju underifrån och större delen av laget har ju aldrig spelat i SSL innan. Så det finns ju väldigt mycket att lära. Och här så får man väl ta en ännu större roll i att, ja, men dela med sig av det man själv har erfarenhet av. Och
vi är ett väldigt ungt lag, men det är många som verkligen tar till sig av det som tränarna säger, av det som ja, vi ser när vi möter andra lagen, att vi tar lärdom av varje match och allting vi gör. Så det är ett väldigt hungrigt lag. Det är tungt och det verkar vara en positiv stämning i laget. Annars är det viktigaste här för att ni ska klara det bra under säsongen? Nej, men det är väl att även om ja, men alltså, vi fortsätter att liksom ta lärdom av de matcherna vi spelar, och även om det kommer gå tungt, så att, får man försöka och se positivt på det ändå. Så att det är väl det som är det viktiga. Det är bra start på säsongen. Ja, men absolut. Jag tycker vi har spelat en positiv innebandy. Vi har gjort mest mål i serien, släppt in minst 12 poäng. Kan inte bli bättre. 31 mål på 4 matcher, det är starka papper. Ja, det är det. Och vi har ju ett starkt lag. Mycket duktiga spelare offensivt, bra spelare med boll. Så att, ja, det är bra. Anton Westlund kommer hem, Jesper Johansson, ny back, vad säger du där? Ja, de levererar som jag hade förväntat oss. Två rutinerade, otroligt skickliga spelare. Det är tillsammans med en mix av unga spelare som verkligen har visat framfötterna här och visat att de vill ha en plats i laget. Det ser bra ut. Det är intressant att ni har lite unga på gång också, kan trycka på lite bakifrån. Ja, men det är målsättningen och den har vi varit tydliga med från början den här säsongen. Eller i och för sig redan, vi började väl den förvandlingen för 2 år sedan. Mestadels på backsidan förra året och nu är det en hel del på forwardsidan. De visar att de klarar av att spela på den här nivån och gör det jättebra. Så det ser bra ut både på kort och lång sikt, så att det är positivt. Jag tänker framtiden, serien, lagarna i serien som ni har mött. Och ni, det var en match där bara, ni vann bara med 2-1, men annars har ni vunnit stort. Vad säger du om motstånd i allsvenskan med den truppen ni har? Ja, det är varierande. Så är det ju. Det tycker jag. Jag skulle nog vilja säga att allsvenskan i år sen södra är ganska svag. Tittar man de sista 4 åren tror jag det är, så är det ju 2 lag från södra som har tagit steget upp i SSL och inget ifrån den norra serien. Vilket gör ju såklart att topplag försvinner från södra delen då. Och jag tror nu den här, i år då, så var det väl Örebro och Lindå som kom ner då från norra. Men annars har det varit lag som har hamnat i norra som har kommit ner från SSL. Så den är lite svagare än vad den brukar vara, det tycker jag. Men det finns ett par lag som är starka och spelar en positiv innebandy. Men det är lite stor skillnad på lagarna där. Jag tänker på med lagarna som kommer nerifrån här. De är inte riktigt lika bra. Men för er del här då, och ni satt ju ett mål gjorde ni före säsongen som var lite försiktigt. Kändes det som topp 4? Så är det någonting som ni omvärderar nu? Nej, ja, alltså omvärdera. Alltså, vi har en målsättning om att vi ska kvala och ge laget den erfarenheten. Vi ska komma ihåg att vi har många unga killar i laget som gör sin första säsong i Allsvenskan. Och vi har en hel del nya spelare som kommer utifrån som gör sin första säsong i Karlstad och sådär. Så att målsättningen är att få kvala och få med oss den erfarenheten. Sen skulle det gå vägen så är det klart att vi är jätteglada och nöjda med det, men tar det steget till att börja med. 18 år gammal, från Stockholm från början, alltså flyttade hit för 5 år sedan. På grund av morsan egentligen, pendeln blev tuff och ja, Karlstad uppvuxen här, så blev det automatiskt att vi flyttade hit och det har funkat jättebra sedan dess helt enkelt. Startade alltså genom Stockholmsklubben och kom till Karlstadklubben. Var det några skillnader? Skillnaden är väl alltså, det är ju fler lag tätare i Stockholm, så blir det ju. Men mer än så är det egentligen inte, utan det är väldigt likt just alltså sporten och spela och allt vad det där är. Och det är ju väldigt olika åldrar då, som jag har spelat just i de olika, på olika platser då. Men mer än så är det inte. Vad har du tycker att spela då? I spelskicklighet skulle jag säga då, och passningsspel mest. Skottet kan absolut förbättras och försvarsspelet därmed också. Men ja, spelskicklighet och passning i spel. Ja, det skulle jag säga. Kliver in här och det finns ju en hel del verkligt etablerade spelare här. Vad lär du dig?
Nej, men alltså, det är jättemycket varje träning och så. Mest liksom att spela snabbt hela tiden. Det är det som blir så stor skillnad mot tidigare, att allting går jättemycket snabbare. Just alltså i varje situation, hörn, mittplan, vad det än är. Så det gäller bara att anpassa sig och lära sig helt enkelt. Mm. Matcherna, vad säger du, så här långt för din del då? Ja, jag har ju inte startat jättemånga matcher. Det var ju första jag startade här nu senast mot Oskarshamn då. Så på så sätt har det varit lite tufft att komma in just i matcher. Det är ju inte alltid helt enkelt, men jag tycker ändå det har funkat bra. Och ja, jag är nöjd med det. Jag presterar men kan bättre också. Men vad har du för några mål med den här säsongen då? Du vill etablera dig i laget här, eller? Ja, absolut. Personligt så är det det. Och så med laget liksom gå till playoff och så får det bära vart det går helt enkelt där. Men personligt, ja, ta plats i laget liksom på fullo helt enkelt. Ja. Alex Pogarski, det har gått några omgångar nu i året av innebandyn. Ja, det måste jag säga, och det är ju positiv anda faktiskt, väldigt kul. Det är många överraskningslag. Några har det gått som man har räknat med, några har gått bättre än man har räknat med, och jag tycker det är fantastiskt mycket roligare i år än vad det var förra år. Mitt på toppen och SSL damer här då, om vi börjar med Karlstad. Ja, men Karlstad tycker jag väl har tagit poäng i de matcherna man har trott att de skulle ta. Sen har de ju en bonuspoäng, i 3 poäng mot Täby som man inte hade räknat med. Så att de ligger på 9 poäng idag tycker jag är, det ska de vara jättenöjda med. Mm, det var ju, det ska ju vara ett slutspelslag. Ja, de säger ju det själva också, att de räknar någonstans mellan 7 och 10. Jag har ju sagt mellan 8 och 11, så att jag tror att de är där någonstans och kämpar. Och som det ser ut idag tycker jag de ser ganska trygga ut i spel. Jag nämnde också ny ledarstab. Det ser mycket tryggare ut, det är inte Vilda Väster, utan det finns struktur i spel. Jag tycker det ser mycket bättre ut än på länge. Skogalt damer har fått en vinst här i början. Det verkar vara god stämning där. Det är jättegod stämning. Jag har sett många träningar och så också. Men att den segern de tog mot Jönköping ska de vara jättenöda med. För de andra matcherna de har spelat är ju inte så konstigt att de har fått stryk. De har mött ganska bra lag plus ett derby mot Karlstad. Första derbyt i SSL. Det är alltid lite jobbigt. Men sen att de får stryka av Mora, får stryka av Rönnby. Det är ingenting att säga om. Hur ska man tänka inför framtiden där då? Jag anser att Skogal ska lägga mycket krut på de här matcherna mot Dalen, Jönköping, Varberg, i viss mån Karlstad kanske på hemmaplan också. Släppa de här topplagen, och de är alldeles för bra för Skogal, och få ordning på försvarsspelet och sikta in sig på rätt matcher så kan det förhoppningsvis gå vägen. Mm, och så tittar vi på Karlstads herrar här då. Obesegrade än så länge, gjort 31 mål på 4 matcher. Ja, nej, men det här är också lite väntat scenario. Det man också har sett nu, de har haft tufft i 2 matcher. Man hade ju tufft mot Fagerhult borta, lossna i 3:e perioden. Likaså borta mot Kraftstaden 1-2 endast. Och då ska man också komma ihåg att båda de 2 matcherna är på parkett. Och det är egentligen ingenting som gynnar Karlstad, utan det är, de vill ju ha rätt underlag så de kan rulla boll, mycket boll. Och att de har gjort 31 mål, det ska de göra med sådana spelare som de har. Så att det ser bra ut tycker jag på den sidan, jättebra. Mm, det är ju ett bygge detta, Bruna Kolling naturligtvis i loket tillsammans med Westlund här då, bra back, Jesper Johansson. Men sen har de lite unga killar också. Ja, de har ju släppt fram de här 3-0-1 också. Sen har de ju några 0-0 och 99 också, så det är jätteskoj. Det tycker jag egentligen är det roligaste, att de också får spela ganska mycket. Vi måste sikta framåt. Vi kan liksom inte räkna med att Bruna Kolling och Westlund ska dra hela tåget hela tiden, utan vi måste få fram nya egna talanger. Det ser man ju i alla sporter idag, att man måste ju fylla på underifrån när det gäller hockey och vad man pratar om. Ja, Karlstad måste också tänka om banorna, och visst, man ska väl värna om de här jättebra också, men man måste ändå släppa fram de här som visar att de har kapaciteten. Innebandyn är stort här då, det dras väl igång med lite distriktslag och allt möjligt. Ja, de har precis tagit ut distriktslagarna på både flickor och pojkar nu, så att det är ju januari slutspel och går upp i Gävle, så att det får vi se hur det går. Men det som är också mycket positivt som vi kan nämna, det är ju serien Division 1, där vi då har 4 Värmlandslag och alla 4 går riktigt bra. Det är ju fantastiskt roligt tycker jag. Det är derby kväll här, första matchen mellan Skogal och Hagfors. Så det ska bli kul att se hur de, när de möter varann. Men alltså väldigt positivt. Nilsby nykomlingar ligger upp i toppen och har väl förlorat en match ända. Så jag tycker att det ser jättebra ut. Innebandyn generellt i Värmland, du ser just på den då? Ja, jag kan väl säga, förra året var ju jättetråkigt att prata innebandy, för då var man ju livrädd för allting. Det enda som var positivt förra året var ju Skogals damer i Allsvenskan som gick som tåget. Men resten var man ju livrädd. Åker damerna ur i SSL, åker herrarna ur Allsvenskan, vad händer då?
Men nu har vi ju rätt ut, de har, hela Värmland har ju rätt ut det här problemet tycker jag. Och nu ser det ju fantastiskt mycket roligare ut. Jag tycker att vi har mycket roligt att se fram emot den här säsongen. Det är ju verkligen för många som spelar innebandy fortfarande. Det fylls på så att utan bredd ingen topp. Nej, absolut. Bredden finns ju också. Man ser ju, det är ju halvbrist. Man hör ju många föreningar så är det jättemånga barn som vill vara med, men de har inte möjlighet. Det finns inga ledare, det finns inga träningstider. Så att innebandyn växer ju fortfarande. Absolut inga problem. Jag vill se det innan när vi kommer tillbaka nästa gång. Nej, jag vill se att det fortsätter, att det inte bara nu är nyhetens behag på de här lagarna, utan att det fortsätter, att de jobbar med kontinuitet och fortsätter att ta poängerna i rätt matcher och fortsätter att satsa och träna hårt. Det skulle jag vilja se. Glimt Sports innebandymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. ICA Supermarket Skåre, öppet 7-22 nästan alla dagar. Karlstad Racket Center. Nu är inomhussäsongen igång. Gräsdalens Däckservice. Partner 54. Assemblin, OKQ8, Voxnäsmacken, Karlstad Innebandy Arena, Klubbhuset och Karlstads Energi.